Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro samt restaurang Safore. Ja, Niklas, vi är tillbaka i Örebro. Laget har precis återsamlats. Hur känns det att vara på plats igen? Det känns givetvis bra. Nu börjar man ju bli sugen på att gå på is också. Så att, vi har några testdagar här och sen en liten teambuilding-aktivitet på fredag och sen drar vi igång på måndag. Ni samlades vid 9 i morse och hade ett lite kortare möte. Berätta lite om upplägget här de närmsta dagarna. Ja, men som sagt, tester idag och imorgon, lite individuella samtal. Sen har vi en aktivitet ute vid Lanna på fredag, men vi kommer jobba med i grupper och de kommer ha mountainbikes där de gör vissa uppdrag och det kommer vara en ganska fysiskt tuff dag också, men framförallt att få ihop gruppen och lära känna varandra här när vi alla har inte varit med under sommaren, utan det kommer in lite nya spelare, några från Finland och Bona Rendolic från Kroatien då, så att vi är ju i stort sett fulltaliga. Vi saknar Nick Ibert här, men annars är vi ju alla på plats. Ja, som sagt, bara Nick som fattas, hur viktigt det är att alla är på plats så här tidigt ändå och kunna få upp gruppen. Ja, men det känns ju viktigt. Det var någonting vi gjorde bra förra året, tycker jag, var de här bitarna. Att vi fick ihop gruppen och jobbade mycket med gruppdynamiken och lära känna varandra. Så att det ska vi göra i år också. Tränarteamet, ni samlades redan under gårdagen. Vad har ni diskuterat de här dagarna? Det är väl de här sakerna som vi pratar om nu lite. Och sen att vi vill skapa en atmosfär och en miljö där spelarna liksom känner att vi är där för dem och att vi ska hjälpa dem att bli så bra som möjligt. Ja, det har tillkommit lite nya spelare här till säsongen. Robert, om vi börjar med Robert Leino, vad har du att säga om honom? Det är en center som vi har scoutat och Bengt Sen och Niklas Johansson var över här under förra säsongen och tittade på han i flera matcher i Ilves. Och, spelskicklig, duktig tekare, ska ju vara med i en producerande roll hos oss. Så är ju tanken och det ska bli spännande att se han på is här på måndag. Båna har vi hämtat från tyska ligan. Vad vet du om honom? Han är ju kanske mer en avslutare, en målskytt och ganska stor spelare med bra skott. Det blir intressant att se han i svensk hockey och han har ju haft en karriär där han började sin karriär i Finland faktiskt. Och kan ju finska, vilket är ganska intressant. Vi har ju 5 finska spelare i vårt lag och han pratar finska med dem och är från Kroatien, så det är lite häftigt. Men han är ju en spelare som har varit runt lite. Han har varit prövat på NHL och var ju den första kroatiska spelaren som fick spela en NHL-match. Sen så har väl han mer hittat rätt förra säsongen, som man säger själv också, att han gjorde en bra säsong i fjol och det ska bli intressant att se om man kan ta nästa steg i sin karriär här i SHL i år. Nick Ebert känner vi sedan tidigare, men hur viktigt är det att få hem honom till Örebro? Ja, men de som följer Örebro vet ju vad han står för och det är ju framförallt en kraftfull spelare liksom, med en sevärd. Han tar mycket initiativ på isen och framförallt är han ju ett hot i offensiven. Han har en riktig bombtillskott och kommer ju liksom hjälpa oss i vårat powerplay och de andra lagen känner till han, så han kommer ju vara ett hot i vårat powerplay, absolut. Det var en speciell sommar med den rådande coronapandemin. Hur mycket har det påverkat er och hur mycket påverkar det arbetet nu fram till säsongstart? På ett sätt skulle man ljuga om man sa att det inte påverkar, men vi har ju försökt förhålla oss och liksom se det som en utmaning att göra saker så bra som möjligt under rådande omständigheter och det kommer vi fortsätta göra. Och det gäller, tror jag, att vara flexibel, att kunna hitta lösningar om det blir nya direktiv, men just nu så är ju fokus på att vi ska börja spela den 19 september och det utgår vi ifrån. Is som sagt på måndag, hur härligt ska det bli att gå på is med grabbarna? Ja, men det är alltid kul. Liksom. Det blir lite kalva på grönbete och alla har mycket energi och sådär. Men samtidigt så ska vi försöka ha ett bra upplägg här så att första veckan blir inte något supertufft utan mer att komma på is, få känna på isen och hitta en bra känsla. Härligt, Niklas. Tack så mycket och jättehärligt att vara tillbaka. Tack så mycket.